Tjena morse allesammans! Jag har tidigare fått förslag på att jag borde göra ätbar slime. Så idag så testade jag att göra det och jag utgick från ett recept på ätbar slime som jag fått för ett tag sedan. Men jag följde kanske inte riktigt instruktionerna. Jag har gjort två försök. Första gången blev mitt slime lite för hårt och andra gången blev det för kladdigt. Men det var i alla fall roligt att försöka. I mitt första försök så blandade jag en matsked fiberhusk med en deciliter vatten. Enligt receptet jag fått så skulle det också vara läsk, men jag hällde i lite saft istället. Sen blandade jag ihop allt så att det inte var några klumpar och så hällde jag över smeten i en kastrull. Och sen så värmde jag upp slimet på spisen och jag lät det svalna innan jag tog på det. När mitt slime hade svalnat så upptäckte jag att det var väldigt hårt och stelt. Och jag kunde till och med rycka bort hela bitar från slimet. Jag tänker att slimet blivit så här stelt för att jag haft i för mycket fiberhusk. Så i mitt nästa försök så tog jag mindre fiberhusk och mer vatten. Så den andra gången så tog jag bara en tesked fiberhusk och jag ökade mängden vatten till 1,5 deciliter. Och så hade jag igen i lite saft. Och så blandade jag ihop alla ingredienser och hällde över i en kastrull. Enligt receptet jag fått så skulle man ju egentligen värma sitt slime i mikron. Men eftersom jag inte har någon mikro så var jag tvungen att värma mitt på spisen. Och när jag värmt slimet så lät jag det svalna innan jag testade. Problemet den här gången var att mitt slime var lite för kladdigt och fastnade på fingrarna. Så den här gången hade jag kanske tagit för lite fiberhusk i proportion mot mängden vatten. Det bästa skulle nog vara ett slime som var lite mitt emellan mina två försök. Men om jag var tvungen att välja så skulle jag ändå säga att mitt andra försök var bättre än mitt första. Men du får jättegärna berätta bland kommentarerna vad du tycker. Men oavsett så smakade i alla fall ingen av varianterna särskilt gott. Jag hoppas du gillade videon och så ses vi igen nästa fredag med mer pyssel. Hej då!